Det var 600 år sedan sist. När heliga Birgittas andliga arvtagerska ska helgonförklaras har hundratals svenska pilgrimer vallfärdat till Rom. I Birgittahuset på Piazza Farnese ligger Maria Elisabeth Hesselblad begraven. Lanthandlardottern från fattigsverige som blåste nytt liv i Birgittinerorden och som inspirerar en ny generation katoliker. Det är en stark inspiration för oss unga att se att det inte bara är helgon från 500-talet eller 1600-talet tillbaka lång i tiden, utan det är nu, 900, bara för några år sedan. Så det är mäktigt och starkt, och det är en stark förebild för oss unga att även vi kan bli helgon. Hennes rum i klostret står kvar som det var vid hennes död 1957. And this is the relics. Det är från hennes ben. Alltså benbitar. Elisabeth utvandrade ensam till Amerika som 18-åring och visste hur det var att vara främling. Om hon hade levt idag tror systrarna att flyktingkrisen hade berört henne djupt. Messaggio che ci ha lasciato della pace e della giustizia tra i popoli. Lei in tutta la sua vita ha cercato di fare la volontà di Dio e di aiutare il prossimo. E ha dato l'esempio accogliendo lei stessa in questa casa di Piazza Farnese le persone più bisognose e perseguitate del regime politico. Hon räddade livet på flera judiska familjer under kriget och inrättade till och med en tillfällig synagoga åt de som sökte hennes skydd här i Birgittahuset. Där en del av hennes svenska släktingar nu följer högtidligheterna, aningen omtumlade. Det känns mycket märkligt, det gör det faktiskt. Men det är ingenting som jag kommer liksom gå och prata så mycket om. Att jag har faktiskt helgon i familjen. Jag kommer inte använda mig av det. Men jag tycker det är fantastiskt, det kan jag säga.